Åh oh, hej allihopa! Jag såg att ni kom. Jo det gjorde jag. Jag skojar bara för att det ser ut som jag inte ser att ni kommer. Men Det gör jag. Idag så ska vi prata om en film som heter ”Badliv och en picnic på engelska. Ja! så vi ska prata bara om filmen ”Badliv”. Jag kan även säga, bad, filmen ”Badliv” kom. Filmen från 1982. Det var några år sen det kom. Sedan sist nu ett av er säsonger av det så var de ute på strand. En säsong var de på picknick. Nu. nu finns det en text här. Bara det vi är en brittisk komedifilm från 1982 med Ronnie Bracker och Ronny Corbett. ”The two Ronnies, med Skriven av Ronnie Bracker under David har. Vi Huggy Larry Kommer Comedy uppspelas på en badort i södra England. En grupp människor, alla tydliga stret... Stre, Förlåt om jag tog det som en badsemester och bor på hotellet. Det gjorde hon. Det släpptes första, släpptes första gången 12 april 1982. Alltså det var... Skapade av Ronny Bracke. Finns i er to, The Two Roris Present. Ja, så är det. Det ska finnas bilder på dem också. Det finns lite av det. Alltså ska ni får se. Lite bilder på det. Här. Till exempel han. Fanns också. Han. Ja, Ja, om ni visste. Och Så fanns han. Det är liksom bara skådespelare i han. Ja, så är det. Och Så här såg fodralet ut, ut till filmen, så här. Så här såg det ut, guys. Ja, om ni undrar, om ni inte visste så såg det ut så. Och Här satt den åt glass och filmen är nu ut så. slut så. Här sitter de i glass. Yes, så är det. Ja, och just det, jag kan få visa er baksidan också. Här är baksidan av fodralet på filmen. Ja, det är lite senare i det. Ja, så är det. Men det var länge sedan jag såg på det i filmen. Han alltså, som jag har sett lite på YouTube förra året nu vid julas. Så såg jag lite. Ja. Så men det var ett sen sist. Ja. Så är det, jag är rätt pigg nu när jag sitter och spelar in video. Det är väldigt märkligt. Jag som var dödstrött för nån minut sen. Ja, det är märkligt är det Ja. Det kommer nog vara sista gången. Här finns en till om det här Men den har vi redan sett. Ja, så är det. Och här finns det texter som rosa bakgrund och badliv, Ja. Och här finns han när han läste tidningar, han som hade... Här finns han som hade tidning. Ja, han som läste tidningar och så fick ju... skit på tidningen när han läste. Och Sen var det någon som... Köpte glass på tidningen så trodde den att, att det var fågelbajs ja Så är det, galet. Ja, så är det. Hade... <laughs> ja, ja, ni får kommentera vad ni vill att jag ska prata om för typ av film. Jag tycker det är väldigt intressant att göra såna här videos. Det har blivit väldigt intressant att få göra såna här klipp nu framöver. Vi ska... Vi kan ju fortsätta göra sådana här klipp framöver. Jag kan sitta och prata om Vilken film vill ni att jag ska prata om näst? Inte ett barnprogram, film! Vilken film ska jag prata om näst? Ja, ni får gärna lämna en kommentar, like och dela den här videon för de som gillar att prata om filmer. Och kommentera några videotips på vad jag ska prata om för nästa film, så vet jag det. Så här vi i nästa video. Kom ihåg att ni är bäst! Gilla, kommentera, prenumerera, spring och dela så missar ni alla videor. Kom ihåg att ni är bäst! Hej då!